är tillbaks. Oh, vi är tillbaka. Det här hände. Det här hände lite grann. Jag har varit på en flygande ön som var kvar. Hittade ingen till. Jag orkar inte leta någon mer. Men det fanns inte en till ballong där. Okej. Okay. Det fanns en här sko. Den kanske, är ju rätt bra. Ja, den kan du ta förresten. Jag har redan. Ja, jag vill gärna ha den. Ja. Den här fall damagen, det är nog det som jag döst mest till. Ja, eller hur? Av, menar jag. Åh, oh, gud. Så många... Ja, alla planen efter det här hände var ju i alla fall att vi ska gå ner till ja, underjorden som sagt. Det tror jag sa det. Men då behöver vi gräva en bit till. Jag vet inte om vi ska ta... Vi kan ta en lite gräva, kan vi ta en kamera, men sen tar vi väl resten av off-kameran. Ja. Det är inte så jävla kul när jag har sett så mycket grävningar så. Ja. På senaste. Lite roligt med action. Ja. Här var det jäkla en massa gubbar. Den här spanade vi inte själva förresten, den här spanade naturligt. Ja, ja, nu var det defeated. Skönt. Kan vi återgå till lite vardagligare sysslor. Alltså låten är fortfarande kvar, så det är säkert någon fiende kvar här eller något också. Ja, det är det. Ja, ja, som sagt. Du borde ha den där skon. Jag vill ha den där skon. Alltså, vad får man med den där Goblin Army? Man får alltså den här gubben kan spana som vi hittade den i den här. Ja, just det. Och sen får man ju sätta typ spike boss också, men det är inte så kul. Åh, nej. Här. Tar du din sko? Tackar. Och sen tycker jag, har du rep? För jag har bara 100 jag har. Jag har 999. Det var bra, för vi kommer behöva rep om vi ska ta oss ner. Och... Ja. Ja, ah, nice. Nurse är tillbaks. Är du, kommer du? Brisk. Ja, oh, nice. Jag får... Negate fall damage, bra. Mm. Ja, jag kommer. Ja. Jag har inga prefix på något av mina vapen, eller mina ja, prylar. Accessories. Det har jag. Jo. Och de är bara bra. Äsch då. Ah, här har vi ett bra exempel på hur min farm ser ut nu. Det är ganska nice. Jag tänker göra om en flygande ö till en farm sen. Ja. Tycker jag är lite coolt. Vad ska vi ha då för sorts farm? En mushroom farm, den där glowing mushroom. Okej, vad behöver vi dem till? Mycket sen. Jag kommer, min slut armor kommer vara gjord av mushroom i stort sett. Oj. Ja. Nu är det ett problem här, det kan finnas lava här och där. Ja. Och en kista. Vad är kista? Ingenting. Jag har tittat den förut. Jaha. Är det lava här nere, då blir jag less. För då blir det jobbigt. Och då kommer ni verkligen inte få se vad som händer sen. För då kommer det ta en evighet för oss. Och det är lava. Gud. Allt är lava. Ja, just det. Man vill ju ha en rak väg ner. Förslagsvis. Ja. Det man kan göra det är att hälla ner vatten. Och mina bort obsidian. Ja. Så jag tror vi är det får vi göra. Men då försvinner allt hårt, men det gör vi inte kanske så mycket. Nej. Kan börja med den där grejen. Så. Så nu ser vi hitta någon Warship Pockets. Här har vi en. Oh, det där gav nästan ingenting. Nej, alltså det förstår jag. Kan du göra en liten bunker så inte vattnet... Eller vänta. Jag kommer ner, jag ser inte hur det ser ut ens. Nej. Oh shit. Vi gör så här då. Så att vattnet är på samma rätt ställe. Okej. Så att det inte flyttar iväg. Nu ska jag däremot upp. Oh shit, jag har inga torches. Bara kasta grejer. Ja. Där, nu kommer det mer vatten. Wow! Har vi någon stor här? Har vi en stor? Och så vi tar kontroll. Oh shit, så. Minar man lite lättare. Vi har 16 stycken life crystals, har jag sagt det?
Oh shit. Det är väldigt insane. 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 Nice. Och då de kan man crafta så här regen grejer med, så vi kan vid boss battles kan vi placera en sån och sånt där. Så oh, då kan sweet. Vi få lite regen när vi kör mot bossar. Nu kan vi åka ner här tycker jag. Yeah. Och mina. Paris the party girl. Paris Hilton. Ja. Oh shit. Verkligen. Oh fuck, you're dead. Är du? Vattnet. Ja oh, just det, man drunknar. Dränker mig. Ja, vattnet. Glömde bort det. Sånt där. Shit. Jag måste ha luft nu. Så. Skummusik. Ja, sant. Oh shit, där blev jag tog lite skada av lovan. Och lite mer skada av lava. Är du här nere? Ja, jag är längst nere. Ja, ja. Var försiktig. Ja, jag är försiktig fast jag har skadat hela mitt liv nästan. Ja, jag ser det. Åh! Åh! Okej, paus. Jag gräv du då. Lite grann nu. Nu är inte mycket kvar. Sådär. Tur att vi har mer vatten för det kommer mer lava. Shit, jag håller på att drunkna. Jag med. Vi borde inte ha två och mina lava. Shit. Vi måste göra någonting åt vattnet nu faktiskt. Nej, nej. Nu är det ett problem tror jag. Nej, det är inget problem. Det är jättebra. Kom hit. Det här, nu har vi en sån här luftbubbla här nere. Okej, vad bra. Pew, pew, pew. Jag tror vi behöver den här lavan ganska mycket. Vart är luftbubblan? Där uppe här. Och där. Här är den. Så. Så här kommer vi få behöva göra det ändå och då när vi har massa vatten här. Jag ska göra en till nu. Yay. Så det här är en dagliga livet som minare. Terraria. Ja, det här är skitkul. Alltså om ni inte har kört det här tidigare eller ja, så kör det här, det är skitkul. Ja, jag tycker det här är roligare än Minecraft. Ja. Så faktiskt. Jo, jag tycker faktiskt också det. Fast Minecraft har lite så här en, man blir nästan, alltså det, man kan göra så himla mycket i det. Ja, det här är man kan göra mycket mer, men det här är lite roligare. Ja. Det är svårare, att bli trött på Minecraft. Tycker du? Ja, för det här, alltså nej, alltså jag tänker så här, när man har kört en Terraria run så är inte jag så jättetaggad på att börja om direkt efter. Jaha. Ja, du menar så. Ja. Jag tänker på Minecraft, då kan man ju liksom köra hur länge som helst utan att bli trött. Ja, den här har inte så mycket replayability. Nej, precis. Minecraft kanske har det. Precis, det är det jag tänkte säga. Kan du kolla på mappen? Hur långt kvar har vi till vi är liksom längst nere? Ja, skitlångt. Ja, är det så? Ja. Ja. Alltså vi har kommit well över hälften. Ja, nice. Ska vi ta och pausa avsnittet här så de slipper se resten? Ja, det tycker jag. Ja, vi är alldeles tillbaka i alla fall. Ja, vi är tillbaka. Vi är klara med hela raden och vi fixar lite väggar och lite rep. Yay. Så vi är också ner i... Ja, nu är vi här nere. I helvetet. Det här roliga stället. Ja. Yeah. Och jag antar att vi åker och utforskar det här stället lite grann. Ja. Alla pots är nog liksom de värdefulla grejerna här. Är de? Ja. Ja, Hellfire Arrow. Ja, det till exempel. Och sen finns det potions som vi verkligen vill ha, som finns i de här potsen. Är det? Ja, det finns Obsidian Skin potions finns det. Då kan man bli immun mot lava. Oh! Och det är ganska viktigt när det tanke på att vi måste bada i lava för att få de oresen som finns här nere. Okej. Okay. Ja, det är helt, det är typ röda stenarna här nere. Jag är inte där du är. Okej. Okay. Jag håller på att snor en asfin klocka. Nice. Hellfire clock. Mm.
Anyways, okej. Den här orsen här på kanten. Ja. När man hackar dem så spanar de lava efter sig. Och när man står på dem så bränner man sig. Så de är inga snälla figurer. Ja, nej. Så det är bra om vi hittar såna potions så vi kan få jättemycket. För vi ska ha liksom otroligt mycket såna. Typ 200 kanske vi behöver. Oh shit, mm. Okej. Okay. Jo, men vi båda vi ska ha ett set med sånt här armor. Ja, okej. Okay. Ska se om man klarar hoppet. Oh. Japp, det gjorde man. Oj, shit. Så, nu är vi här nere. Här är farligt, nu är det farligt här. Så. Wow. Ja. Oh, men det är så bra att ha den här, alla de här movement items. Ja, visst. Tyvärr så kommer du för nog få ge upp några senare. För varför det? Du kommer behöva väl andra accessories som ger dig magic damage och grejer om vi ska klara senare bossar. Okej. Okay. Så du kanske får, fast vi kommer ju visserligen få så här vingar och grejer, så kommer du kunna byta bort ganska mycket mot en vinge liksom. Ja. En vinge är ju typ skorna plus rocket boots och grejer. Oh shit. Den här vill jag ha. Fireblossom, perfekt. Wow, vad är det här för demon-drake? Ja, en demon. Shit, vad läskig. Ja, ah, det är creepy istället. Vad gjorde den? Blindness, ja, jag fick det på mig. Huh. That sucks. Ja, det gör det. Well, okej, okay. Healing potion. Hittar du upp sitt en skin potion, då är det liksom, yay. Oh shit, jag trodde det var öppen vägg där. Men jag bara ramlade rätt ner. Hur ser den ut då? Den är så här lila, gråaktig. Okej. Okay. Featherfall potion. Ja, oh, nej. Och så häftigt här nere. Ja, visst. Det är riktigt snyggt. De har gjort bra med spelet. Ja, faktiskt. Hellbat. Dö! Oh, kolla, jag hittade en kista här nere. Oh, nice. Nu är det så här att det här är en sån där man behöver svarta keys till. Men jag har ingen svart keys, så vi kan inte öppna den. Men vi har det uppe. Ragar en voodoo demon. Ja, oh, döda den. Fast låt den inte, döda den inte över lava. Okej. Okay. Absolut, absolut inte döda över lava. Vad är det den gör då? Då spanar den en boss och då dör vi. Oh. Så sånt där. Jag kan ta den där. Eller... Hjälp! Där. Så där. Ja, yes, perfekt. Jag fick den. Ja, bra. Jag sticker upp och hämtar nyckeln så vi kan öppna kistan. Ah! Jag lämnar dig mot ett öde. Ja, det är en sån där skitstor asläskig drake. Ja, jag vet. Fast asko. Ja, cool är den. Ah! Där är den. Där. Nice, den dog. Quick stack, yes. Quick stack, nope. Quickstack, jag läser den platina igen. Mm. Vad har vi nycklarna nu då? Inte vet jag. Nej, det är klart du inte vet. Där har vi nycklarna. Jag tar med två stycken i alla fall. Jag gör det. Åh, sådär. Jag ser. Det är bra att vi har rep hela vägen ner så det går så snabbt. Ja, faktiskt. Ja. Bra att du gjorde det. Ja. Det är så convenient liksom. Jag vet. De liksom makes no sense i början när man bara, men varför? Ja. Och sen när man har gjort det bara, oh, yes. Jag vet, det är så skönt. Har du timer förresten? Nope. No. Jag glömde bort det igen. Det här är som vanligt. Det är svårt att komma ihåg faktiskt. Ja, det här kommer svårt. Jag har haft timer förut jag med, men det var, nej, jag tog bort timer för jag kommer ändå inte komma ihåg det. Det är bra att ha när man kommer ihåg det. Ja, visst. Annars tror jag att den här är... Ja. Inte säkert ofta man gör det. Nu kan man få... Det är för största del bra magic items i de här kistorna. Så det är ju jättebra för dig. Ja. Så då kan vi byta ut din laserpistol och din armor samtidigt. Så att du får liksom... Du slipper vara bunden till båda. Sweet. Mm. För nu vill du ju inte ta bort din laser och du vill inte ta bort din armor för att de liksom kompletterar varandra.
Ja, och de är faktiskt rätt bra. Ja, de är bra. Men tänk, nu får vi det två stycken. Det är det bästa jag har just nu. Ja. Men det hade varit skönt om jag kunde få något bättre. Ja, för nu får vi bättre saker. Både What? I form av... Va? Va? Vadå? Oh! Det finns rum här som är gjort av varm... Ja, röda stenar. Hoppa inte på dem. Ja, nej. Well, too late. Okej. Okay. Och Sun Fury, ja, den var ju värdelös för oss båda. Men det är sån här boll helt enkelt. Builders portion. Nej, dit över kan jag inte komma. Det är alldeles för långt hopp. Tar sig med mig kistan, den var ganska snygg. Ja. Ja, har du hittat någonting kul? Nej, jag har försökt att överleva. Ja. Just det. Här uppe fanns inget. Den lilla detaljen också. Där borta så är det bara ett stort rum liksom. Skitstor lavarum. Ja. Och jag tror inte jag har hoppkapaciteten att komma över. Nej. Man kan ju gå på de här plattorna, det är allt man kan gå på. Men ja, nu fanns det ingen platta där uppe. Så. Jag försöker ta så mycket hälsa när jag bara kan. Oh shit, det var. Jag har inget... Jo, jag har ju sånt där, men hur långt räcker det? Det är sådär långt. Ashblock. Ja, ah, nice. Så. Och sen det där kan jag ta bort. Oh shit. Jävlar, de där skadar. Nu klarar vi. Vilken då? De där Hellbat. Ja, jo, oja. Väldigt mycket. Såg ut som du tog 25 skador. Ja, det gjorde jag också säkert. Okej. Okay. Och här är det en sån där drake igen. Oh. Och vilket litet torn. Ja. Sätt igen en liten kista eller någonting, för då har jag nycklar. Ja, nej, jag har inte hittat något. Okay. Här var ett stort hus. Jäklar. Ja, nice. Här var en cool klocka igen. Mm. Det är skitsnygga items här tycker jag. Ja. Fast det är svårt att inreda ett hus med dem för de är så smörka. Ja, oh, smörka. Smörka, jag vet, jag kom på det direkt. Vad sa jag för någonting? Det är okej, Simon, vi älskar dig i alla fall. Vad bra. Ah, shit! Hellbatten, de är fan... Jag vet, och jag stod i lava sen jag började typ 200 liv kvar. Alltså det kommer ju så skönt att jag får obsidian skin på, så jag kan inte klara av det här. Hur mycket har jag nu liksom? Mm. 67, vi behöver typ 3 dubbla, 4 dubbla möjligen. Oh shit. Oh, yep. Jag tror faktiskt att det här är en episod, så... Ja, det tror jag nog kanske. Ja, vi får avsluta här. Vi får gärna lämna gärna en like och kommentera lite feedback och sånt där. Och jag har Simon som filmat från min synvinkel såklart, men och The Steal Your Intro Guy. Och så syns vi i nästa episod. Ja, jag är verkligen till det här kanalen. Det är Simon här och vi är med en ny episod av Terraria. Och vi har nämligen träffat på en liten sak här. Jag ska få se det strax. Det är en ganska lång bit, jag behöver inte låtsas som att jag inte vet vad det är. Det är en flygande ö. Och den är ganska högt upp, för att det tar väldigt lång tid för bullets och sånt att komma ner. Jag kan skjuta lite. Yeah. Och flärgan. Sådär. Nu kommer ni veta hur långt... Ja, där kommer flärgan ner. Yeah. Ja, det kommer ta en sån. Yeah. Jag undrar när mina kommer komma ner. Ja. Det är långsammare också. Ja. Vad heter det? Vi var i djungeln. Och vi hittade äntligen det där templet. Så nu vet vi vad det är. Vi har ingen nytta av det nu, men bara så att liksom vet vad vi letar sen. Vi hittade också... Visst var det off camera vi hittade de där skorna? Mm, jag tror det. Ja, det var det. Mm. Och vi hittade skor, sådana här Hermes boots till The Steel Winter Guy här. Ja, så jag har... Så jag har gjort såna där Precise Spectre Boots. Ja.
Här är vi! Yes. Äntligen framme. Wow! Här var det många fler. Ja. Herpes höll jag på att säga. Herpes. Vänta, hur fan kom du upp dit? Jag flög. Jag körde med rocket. Man har ju nästan ingen gravitation här. Sen tog jag... Oh, ja, precis. Yeah. Right. Så vad är den här då? En till ballong. Oh, nice. Har vi två ballonger? Vi hittade, okay, vi har haft en till sån här. Vi har jagat sån här nu. Ett bra tag. Ja, jag kan visa på mappen. Där ser ni. Där har vi varit och där har vi varit. Och där har vi första vi hittade. Vart är ballongen? Ja, vill du ha den? Ja, jag gärna. Här. Nice. Jag tror du kan kombinera den med någonting. Faktiskt, om du har. Typ Clouden och Botter kanske. Jag kommer inte ihåg. Ja. Oh shit. Men Harpies som är ju riktigt vulgära. Onda. Ja. Alltså vi är så sjukt långt uppe nu. Så att det är som det här är toppen av mappen. Så att ni förstår att vi inte hittade någonting förut när vi jagade. Så vi tänker, nu har vi kört hela vänster, eller hela högen. Så nu lär vi nog kolla vänstern igen också. Så att, men det gör vi, det behöver inte ni vara med på. Så att det är lugnt. Ja, nej. Okej, okay, men vad ska vi göra det här avsnittet då? Gräva ner till underjorden. Underjorden, ja. Underjorden till och med. Så vi kan, vi kan köra hem oss först. Jag vill bara hoppa och se hur långt jag kan komma. Ja, gör det. Och så paraply. Precis. Shit. Ja, oh, jäklar du. Ja, visst. Det är hela vägen upp från himlen ner. Det är så långt vi har kört. Mm. Recall portion, ja. Jag tror inte att man kan komma högre än vad jag var där. Nej, man eller kan inte. Längre. Man kan inte komma högre. För jag hoppade liksom högst upp. Så att jag kom högst upp och så nu parachute jag ner. Så jag tror nog inte man kan komma längre än så här då. Från ett hopp. Och man kan kombinera ballongen med Sandstorm in a bottle och Cloud in a bottle. Ja, oh, nice. Vad kan man göra av dem då? Jag vet inte. Man kan göra någonting av dem. Vet inte vad? Jag kommer tillbaka alldeles strax. Jag ska bara googla vad man kan göra med dem. Så alldeles strax tillbaka. Och vi är tillbaka. Vi kollade nu. Men när man har alla de här tre topp, då kan man kombinera allihopa. Så vi tänker nog fortsätta leta efter fler öar i luften, för det verkar ju finnas fler. Så. Yeah. Jag vet inte, ska vi göra det on camera eller off camera? Ja, jag tycker vi kommer tillbaka när... Ja, vi återkommer ytterligare en gång. Alldeles strax, tillbaka.